och välkomna ska ni vara ditt gamla hål till ett helt nytt Lucky Block avsnitt på vår kanal. Den här Lucky Block racet har vi kört förut, men vi kör en favorit i repris. Jag vill ha revansch. Du vill ha en gammal måne som du kan lukta på. Här är vi till inventarier, ser ni lite mjölk, lite mat, lite building blocks så att säga. Det kan vara bra att ha. Alltså grejen här är att se till att komma från den här änden till den andra änden, och när vi kommer dit så ska vi fight us to our death. Do us apart. And för att det här ska gillas, man ska vinna, så ska man plocka alla lucky blocks på vägen bort. Man ska ta alla wishing wells, vet jag inte om de funkar än, men det kan vi testa, och funkar de inte så skit vi dem. Men tanken är att vi ska klara oss hela vägen bort, och den som kommer fortast bort vinner. Är du redo? Ja, alltid. För i sådana fall kör jag nu. Och medan det räknar ner här, gott folk, så glöm inte att lämna en fet tumme upp för Lucky Block. Jajamän. Har du tryckt den? Käft. Så. Jag ser det. Go! Vad fan hände där, Figgen? Ja, det vet inte jag. Det här killen på det. Onion Marks, vad fan har du gjort, Whippet? Jag tryckte på den en gång till. Jaha, nu fick jag tre block, men jag fick en kill på den. Åh nej, jag tror inte att den här funkar. Nej, det gör den faktiskt inte. Fan också, det här tar ju så mycket tid att ta hand om saker som inte funkar. Den här funkar väl inte heller förmodligen. Nej, det gör den inte. Testa och släng i din wishing coin där, den du fick. Ja, jag har fick ett coin där. Testa och släng. Jag ska ha en jävla bunny. Testa och släng. Nej, skojar du eller? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nu fick jag. Jag blir så trött på de här grejerna som inte funkar. Den funkar inte. Jag säger ju det. Det inte funkar. Folk säger så, släng in det guldcoinet du får, men det funkar inte då. Det funkar faktiskt inte. Kan den här jädra kaninen låta mig vara snart? Det kan den inte. Nej, det är tydligt. Bam, bam. Bam, bam. Åh. Bam, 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 bam. Trevligt. Figgen, nu ligger det. Åh! Det bara vibrerar här, Figgen. Mm, vad skönt. Tack. Nej, fistel! Fistel. Vad döljer du för mig? I ditt gamla fistelhål. Du, vart är du? Vinner du? Lever du? Jag är ett kåle. Ett magiskt hål. Ett litet magiskt hål. Jag tänkte du låg väldigt långt fram där. Det var väldigt olikt dig att leda sådär. Ja, men jag tänkte jag... Åh, nej! Och nej, nej, TNT. Jag kan inte ta de där potionsarna. Nej, jag fick dem inte från... Oh, jo, det gjorde jag visst det. Snacka om skicklighet. Så har jag fått en jävla massa blommor där. Rensa. Splash potion. Nej, det var bara healing potions. Shit, bara, vad dåligt. Ja, du kan vara stackars. Stucki, stucki. Tre stycken bara. Och nej, och nej, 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 nej. Jag står och väntar på dig lite, Figgen. Det gör vad snabbt. Ja, men jag har den här bunnen i... Oh. Jag har den bunnen i... Vart är du? Där är du. Oh. Aj, aj. Oh. Aj! Bam, bam, bam! Jag överlevde. På något sätt. I hela fridens namn. Kolla här, Figgen. Kom, kolla här! Jag kollar på dig. Nej, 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 nej! Försök inte. Nej, mera TNT! Usch. Oh nej, det var en stor gubbe. Vad gör du här? Oj, nu fick jag regn i ögat. Det gjorde jag. Ja, åh nej, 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 nej. Åh. Genom labyrinten, tralalala, bucker, bucker, hejsan då. Tycker de? Vad är det då, hejsan, Whippet? Hejsan då, då. Nej, men förbannat också. Vill jag inte ha. Den vill jag ha. Sådär, ja. Swiftness vill vi ha, tack. Jag börjar lära mig det här nu. Det gör jag. Jajamän, åh, tack. Ero, jag älskar dig, Ero. Och det, jag fick ett gammalt ökentempel. Det gjorde jag, där ligger en massa... Åh, oh, jag ser dig! TNT! Aj! Skåpmat! Oj, jäklar vad jag hoppar. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Det var lite trevligt. Åh, oh, de här tycker jag om. Det är sådana här som du inte har lärt dig använda än. Vadå? Gissa en gång. Nej, jag vet inte. Sådana här... ögon. Ender things. Ja, Ender pearls. Tyskbåd. Tysk på... Och de där tar vi. Tysk på dig! Oj. Nu ska vi se ifall den här wishing wellen funkar där. Fick jag den där. Jajamän. Så. Nu ska ni få se att jag slänger i en wishing coin här. Och den... Bam! Den funkar inte ändå. För den är buggad, buggad, buggad. Aj, men snälla någon. Kom den till där. Som ändå inte funkar. Oh, här har vi lite... Jag har inte fått så mycket vapen. Jag är osynlig av någon anledning. Ja, det är det. Jag har inte fått så mycket vapen.
Det har jag faktiskt inte fått. Så när vi ska fightas to the death of destruction i slutet där så... Så har inte jag så mycket vapen som sagt. Dun, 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 dun. Hur går det för dig då, Figgidig? Jag tog lite potions och grejer. Nej! Förbannat. Och du gjorde det gjorde jag. Åh, mer potions. Jag lyckas alltid... Oj. Jag lyckas... Bort med den här skiten. Åh! Jag lyckas alltid när det kommer så här fallande block från himlen så lyckas jag klara... Åh! Ska vi se vad jag... Nej. Det hade jag redan. Åh! Dig då? Dig hade jag däremot inte. Det här känner jag. Det här kommer bli bra slutmatch. En bra PvO. Oh, nice. En bra PvP. Jag fick en mushroom. Det fick jag. Oj. Kan jag få en pil? Nej. Oh, hopp. Det får du inte. Aj, aj. Foff. Oj, vad många block det var. Nej, jag vann. Det var det faktiskt. Tavlor, vad ska jag med till? En tvättsvamp, vad ska jag med till? Oh, XP! XP for days! XP for day! Oh, alltså, man skulle ta och samla alla så här och gjort en enderportal. Mm. Enderportal heter det kanske. Tårta. Tårtan, tårta, tårta. Jag ser inte ens dig. Vart är du? Jag är i tårta. Är du i gul, Elaine? Ja. I don't see you. I love this. Jag ser love this truck. Jag ser en wishing well. Oj, herregud. Nej, gammal. Gammal truck. Ge mig pil nu då. Jag ser, jag såg... Nej, lava, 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 bissel, lava, lava. Är du osynlig eller? För jag ser inte det. Ja, men käften. Okej. Okay. Trevlig individ. Nice där, nice där, nice där. Jag dör inte för jag har så mycket jädra potions på mig. Åh, oh, fy fan vad gött du... Åh. Oh! Den sitter. Berätta mer. I'm breaking blast protection. I'm breaking. Vi slänger det, det har vi redan. Dig vill jag däremot ha. Tackar, tackar. Tota, ja. Tota. Tota, tota. Oh. Nej, håll! Oj. Det tycker jag. Då tar vi och slänger dig i svärdet. Och så tar vi dig för du är 8,5. Figgen, du kommer inte ha en chans i slutet. Jo då. Men just nu. Nej, men gud vad mycket enderpärls jag får. Åh, oh, tackar, tackar! Det lägger vi där. Tacka, tacka. Oh shit, de här ska vi öppna bara för att. Bara för att jag kan och ligger före det här nu så ska jag öppna lite saker här. Jag fick nämligen 8 stycken lucky blocks här i en kista. Riktigt, ja. Åh. Åh. Vilka skitblocks. Yeah. Det är inget användbart whatsoever. Hej. Vad är det här då? Det är en, oh, jag gillar inte den här. Jag gillar inte de här dumma grejerna man ska... Jag bygger mig hellre över den. Oh, hopp! Nu är vi lavan. Vad sa du? Jag är i lavan. Lavan, lavan. Här är en stor bob. Oj, nej! En lucky squid! Kan vi hälla ut lite mjölk på han här? Här. Nej, det kunde vi inte. Och där höll jag på att äta upp mjölken. Det slänger vi det. Det vill du inte göra. Oh! Killebunny. Killebunny. Dö, du var inte så bra. Vi skiter i det. Och en klocka. Vill du ha en klocka, Figgen? Nej, tack. Jag kan spara klockan åt dig. Din mamma går bra. Jag kan spara klockan... You're wasting your time, står det på den! Roligt! Det var roligt för att jag kollade på klockan och wastade min tid samtidigt som jag kollade på klockan. Och nej. Berätta mer. Nu fick jag en sån här som du fick förut. Vadå? Ökentempel. Mm. Nej, nu blir det mörkt, ser du. Så jag måste... Jag måste... Albin Hans. Jag måste använda... Jag måste öppna alla de här blocken i ökentemplet här. Oh. Dig vill vi ha. Kom här. Släng, ho, släng, släng. Dig vill vi definitivt ha. Dig vill vi inte ha. Det är inget roligt för Figgen är så dålig. Ja, käften. Det är han, ja. Sitt inte där och flitna och dräggla. Det låter som du dräglar just nu. Ja, så låter det. Fire, unbreaking, projektil. Den var faktiskt bättre. Den tar vi. Så. Oh, jäklar! Torns. Är Torns på den här, eller? Ja, det var det. Nej, men RILL! Mår du bra, Figgen? Nej. Går det bra? Nej. Om jag häller de här på... Om jag häller de här... Försvinner de då? Det vet inte jag. Nej, det gör de faktiskt inte. Jag vill inte ha de här, för det kommer sluta med att jag kommer...
åka tillbaka här för att du kommer spåna ut massa skit på mina grejer. Jag tar bort dem här. Så. Alltså, den här biten av den här lucky block. Så jävla mycket snabbare framför mig, det undrar jag. Ja, men vad fan, titta på min video. Ja, det ska jag allt ha att göra. Jag dricker upp den här också. Bam! Tycker du om? Ja, visst gör det. Oj, här fick jag mer saker utav dem. Ska vi ta slängen. Är den här bättre? Protection Fire Blast Thorns. Thorns 3. Jädra slime, så jag hatar. Nej, den var samma. Sitt inte där och liksom styra jädra gear. Jag styr jag sitter faktiskt och styr gear här. Jäklar, jag har inte fått en enda pilen. Det har du inte, nej. Nej, det har jag inte gjort. Det har jag inte gjort. Det har jag inte gjort. Det har wishing well. Jag får så många wishing well till när jag inte ens kan använda dem. Stackars wishing wellsarna. Mm. Oj, diamanter och ägg. Ah, yeah. Vad sa du? Fick en riktig, sa du? Jag fick vad som får vid den där. Ah, pilar! Bob. Pilar. Bob. Jag ska göra... Nej, pilar försvann! Jajamän. Nu kanske ni undrar vad jag gör här, men jag försöker döda Bob. Det gör det. Ja, men jag vet inte. Han verkar ha hur mycket HP som helst. Ja, det gick inte döda Bob. Vi skiter i Bob. Vi skiter i Bob. Trött jag blir. Ja, men den här. Jag går inte ens använda den här skiten. Har vi mjölk? Mjölk. Shit, vad snabbt jag hugger de här grejerna. Netherstorm, vad ska man med det till? Alltså, de här spånplattorna måste bort, alltså. Jag säger ju det! Har du spånat fram någonting på dem? Ja, men om jag har... Nej! Figgen! Nu spånar du ditt jävla truckarsle! Nu spånar du tillbaks mig hit, ju! Ja, då. Nu sprängs det. Nu spånar du tillbaks mig hit! Där kan du vara, tycker jag. Ah, du är så jävla trattig. Det där du. Det vet inte jag. Du är ju så trattig. Det är väl inte mitt fel. Ja, men ta bort spånplattorna istället. Ja, men jag... Hur lätt är det, tycker du? Det beror på ifall de kan... Men slut! Nej, så jävla trött jag blir på det här, alltså. Hur kan det vara mitt fel? Det är för du har spånat fram skit på plattorna. Det är inte... Jag sa ju till dig att du skulle ta bort plattorna innan du började spåna fram skit. Jag är inte... Nej. Lyssna inte på Whippy Dip. Gör inte det. Det här är ju kaos, Figgen! Ja, det är det faktiskt. Det här är ju kaos. Bort med den här skiten. Bort med äckliga spånplattorna. Och det jävliga är att de har satt ens fast spånpunkt också. Så att du kommer aldrig... Du kommer till samma punkt hela tiden. Ja då. Åh, herregud. Alltså, jag bara åker fram och tillbaka, känns som. Jo, tack. Jag vet känslan. Nej! För jag gör precis det jag med. Hur fan kunde jag komma till den orangea? Jaha, det var en kvar där. Nej! Hur kan jag komma till den orangea? Det vet inte du. Det är ju massa djur överallt. Det här är ju fan kaos, Figgen. Ja, det är tydligt då. Det här är, Tommy, fan det sjukaste jävla stället i den här Lucky Block Race. Det här måste vi ta bort i nästa Lucky Block. Ja, check. Det här är ju helt insane. Skaparna till det här är ju psykopater, terrorister, otrevliga människor. Oj, nu lugnar vi ner oss. Är allting borta nu, eller? Varför är jag på orange lane? Jag ska på gul. Den ska du, ja. Nu hoppar jag över där. Så, nu är jag... Åh, vilket otrevligt race. Men vart... Så, nu springer jag. Får skita i det, Figgen. Ja, det gör jag. Jag måste tillbaka på min egen lane först. Åh, vilken kaos det var. Vilken kaos det var. Jaha, säger du. Oh, sådär, nu mår jag bättre igen. Woho! Du slog också långt fram. Ja, jag var faktiskt nästan framme vid mål. Och så kommer den där jävla tratten. Åh, sicken kaos, Figgen. Sicken kaos. Nu ska vi se här. Figgen, run and jump. Vad sa du? Run and jump. Det tycker jag. Sluta nu. Sluta nu. Du är ju så otrevlig. Jag är ju så otrevlig. Figgen, run and jump. Sluta skjuta saker på mig.
Tänk om det bara var en, liksom, ja, vad heter det? En dynamit. Ja. Oh, där var det dynamit. Mm. Tänk om det vore en liten apa, ompa, faller allera. Skulle han bara stå och... Apa? Jajamän, ompa. Känn på den, ditt gamla affeltruck. Hur känns det nu då? Ha? Hur känns det nu då? Det har känts dåligt hela racet. Jag var inte så långt efter, men det var på grund av... Vet du varför du inte var så långt efter? Nej, för du teleporterade sig. Ja. Ja. Dumma teleport-tabby. Teletubbies. Tjalalalala. Teletubbies. Tjalalalalala. Nej, ja. Jag ser ju, jag tänkte jag bara vänta på att du skulle komma upp här bakifrån och slå mig. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det gjorde jag. Yes. Den slänger vi. Släng. Sova. Säng. Nu ska vi fightas to the death again. Mm, to the death and beyond. To the death and beyond. Den slänger vi. PvP arena. Vart är PvP arenan? Oh, hopp. Jag är redo när du är. Käft. 3. Vart är den? Ja. Bam! Nej men nu ska vänta nu. Innan du börjar här. Har vi några regler här? Vi ska döda varandra. Första till tre. Första till tre? Ja. Du kommer ju dyngdö. Okej. Okay. Ja. Hej. Vad gör du nu, Figgen? Sluta kasta massa. Nej. Ja, du har ju kastat Witter hela skiten här på mig. Och vad mycket mobs det kommer fram. Och det är curlsvart här. Det är curlsvart, Figgen! Ja, det var du inte beredd på. Nej. Det var du inte beredd på. Nu får du ta hand om dina egna mobs. Ta hand om dina egna mobs nu, Figgen! Nej då. Jo, skiter jag i dig. Så. Dö. Ja. Nej, du, där är du. Kan hända att jag står här bakom, ja? Ja. Försök nu inte. Varför har jag en kaka här? Det vet inte jag. Nej! 1-0. Oj. Sen av någon anledning så fick jag spåna längst bak. Det fick det, ja. Men jag använder creative och flyger. Nej, men TP är bara din gamla tratt. TP, fig, gris. Kris. Fig, och fig, kris. Och så fick jag mot 0. Ja. Där är jag redo när du är redo. Jag är redo! Kör vi! Bam! Oj, jävlar. Nej, det var instant. Hur kunde jag inte få... Jag skulle spila. Fan. Ja, det kom med Figgen! Vad gör du egentligen? Aj. Ha? Vad sa poison du fick? Det kommer TNT-block där också. Så är det. Åh, shit. Helvete, nu skickar softies en sms här också. Är du redo eller? Jag är redo. Ja men, kom, säg till då. Till. Figgy, vad fan har du gjort med kartan? Jag kör lite. Jag drog en enderpearl rätt ur till världen. T, P, Chris. Oj, jävlar, kör med stora bokstäver också. Game mode 1. Stora bokstäver, såklart. Det gick inte. Mm. Varför kan jag inte gå in i game mode 1? Är du dålig? Så. T, P, Chris. Och bitte Figgen. Så ja. Game mode 0, kanske? Ja, kanske. Så. Ja, jag är redo. Ja, det kör vi då. Go ahead. Vad fan har du gjort här? Vad har du gjort här? Kan du ha öppnat ett lockyblock eller två? Det kan du ha gjort, ja. Kom inte nära mig. Är du redder? Ingen redder för your death. Ja. Det var, jag enderpearlade rätt in i den där.
precis efter mig. Ditt liv är arseltrött. Ja. Här kommer jag! Hejdå! Nej, du kan inte pilla på... Hejdå! Åh, nej. Och vad du sprutar. Ja, det gör jag faktiskt. Bam! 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 Där vann jag tre gånger faktiskt. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Ajvan. Så är det faktiskt. Ha det gott! Ha det! Hejdå! Big whip! Whip.